Välkomna till nytt avsnitt. Fortsatt pristen av Doombat. Jag vill visa sig sista banan för spelet. Nu har vi blivit lite lugnare. Nu har vi någonting snabbt där som att... Där, man drömmer sig där bakom. Istället av så här, men det här är för musiken. Det är lite så här metall. Det är ju lite som sagt tidigare nämnt i första avsnittet där. Att det var lite så här metalliska inspirerad musik. Alla väggar är tydligen gjorda vertikalt för att eftersom det är möjligt att hålla upp och ner. Då får vi göra det sen i dagprocessen. Även här dagprocessen. Vad som är spartrund. Shotgun här då. Smart.
Round two! Jag vet inte vad det här är för banan, men det ska ju tydligen vara helvetet. Nu ska vi ta röda nyckeln. Va? Det är så här spelet får det vara. Och en till grej är att det finns ju liksom inga... när man går omkring i kartan, man får ju liksom inga indikationer på var man ska gå. Utan det brukar att man måste liksom kunna gå till platserna om man är. Till exempel, om jag hittar... Jag ska ta mig till den här röda nu. Då måste jag komma ihåg var den där dörren är. Så att jag kan hitta utgången sen. Det var så behemligheter. Det var så behemligheter att det är väldigt svårt och sådär. Oj, det har kommit en mörk ingång här. Bra stämning. Bra... De har gjort det väldigt, de blir väldigt stämningsfullt sådär med... Sådär... Man får en känsla av att man är på ett farligt ställe liksom. Man verkar vara försiktig. Man lever sig in sig. Spelet. Nej, då kommer de åka här. Ja, nu dog han. Och det här går. Hittar vi något nu. Den blåa skallnyckeln. Demonmärket, det är sådär bossen ser ut här för det. Det är sådär riktigt sådär stor demonhuvud. Musiken är en kombination av techno och metall. Metal, lite Metallica inspirerat.
nyckeln. Så ja, nu har vi den röda nyckeln. Här har vi någonting. Den gula nyckeln! Ja, det är någonting. Oj, här har vi hittat någonting. Computer area map. Jaha. Jag tror inte den är någon skötare, men det blir bra. Det där måste vara någon sån här utpost. Ja, det är så här dum är jag. Man skjuter inte in ska döda så mycket man kan, stanna på sig och förnödenheter och använda hopp. Och så ska man försöka segra oss samma. Åh, shit! Kommer! Mm.